Hej! Jag tänkte visa lite hur det kan gå ibland då man sår. Och har plantor och sköter om dem och sen har man lite bråttom och lite annat här emellan och hinner inte riktigt flytta överallt till större krukor. Och lite ledsen blir man ju, men sånt är livet och det är bara att sätta nya frön. Ska visa. Det här är kronärtskocka. Den är torr och trött och ledsen. Och här har den fått tagetes till kompis. Den mår kanske lite bättre. Men de här andra, den här ser inte alls glad ut. Buhu! Men här är lite butternut squash och pumpa och lite majs som snart nog vill ut. Ärtor som också vill ut. Och det här borde vara, jag kommer inte ihåg, giant någonting. Det här är California Giants, zinnia. Så det får stora blommor. Här är för tillfället levande löss. Snart döda. Här ska jag visa vilka äckliga små löss jag hittade. Små eller stora, men där är bladlöss och de är äckliga. De förökar sig fruktansvärt snabbt. Och därför när man väl hittar dem så gäller det att ta tag i saken ASAP så fort man kan. Och de har nu invaderat liksom alla mina paprikor, alla mina chilis. Äckel. Och faktum är att de började på mina auberginer. Det är så kallt ute idag att jag inte har flyttat ut dem i solen. Eller det finns ingen sol idag. Men de här bladlössen var först här på mina auberginer. Där har vi en rackare. Den här är död. För att jag har behandlat de här nu. Och nu är det enkelt att sopa bort de döda krypen. De har blivit behandlade. Jag har tagit livet av dem, ska jag säga. Där. Äckliga. Men enkelt att sopa bort nu när de är döda. Usch. Mitt problem här är ju att jag har alla plantor så pass tätt här. Eftersom jag inte har något ställe att ställa ut dem när det inte är varmt där ute. Det är grönt men det är inte varmt. Och paprikor och tomater och auberginer, äggplanta, behöver ha minst 10 grader för att trivas. Eller inte ens bara för att trivas, utan blir det kallare än 10 grader då vill de helt enkelt inte växa. Och då blir de sura och trötta. Så alla mina tomater står inne nu och alla mina paprikor och chilis, och när de står så här tätt så sprider ju sig små rackare som bladlöss väldigt, väldigt snabbt om man inte får bort dem. Första hjälpen jag gav mina plantor var att duscha dem och få bort lössen så mycket som möjligt.
Ja. Sådär. Nu har jag duschat ihjäl några blommor här också, men det får man ta. Några trillar av. Men så här höll jag på. I flera dagar. I flera omgångar. Och det hjälpte inte. Jag ska blanda till lite mer såpvatten. För nu tänker jag ha ihjäl alla löss. Hej. Ja, när man vill ha ihjäl alla sina bladlöss, då ska man använda någon form av tvål. Då kan man ju använda liksom väldigt naturvänligt tvål, liksom tallsåpa eller något sånt. Vilket jag gärna skulle göra, men nu kommer jag att använda samma spray också i köket. Så därför lagar jag till det med diskmedel. Och det här har jag gjort förut, så jag vet att plantorna klarar av det. Det är inga problem. Bara späder ut det lite. Då ska vi gå och ha ihjäl rackarna. Nu har jag alltså duschat av de här plantorna. Allt. Varje liten lus jag hittade. Och där hittade jag ju några då. Igen. Man får duscha. På liksom båda sidor av bladen och överallt. Det är svårt att komma åt dem alla. Men jag har försökt. Och nu tänker jag göra det ännu svårare för alla löss och spraya dem med såpa. Så här bara. Överallt. Bonus när man gör det inomhus är att man får ju tvättmedel på fönstren. Jag ska tvätta fönstren snart också. Bra, då blir det. Och alltså, man behöver inte spara på det här nu då. Då blir det lite att tvätta av mina tomater. Kolla vilken fin! Gul. Venus. Kruktomat. Och här är Vilma. Kruktomat. Röd. Så fina. Ja, nu ska de få lite såpa också för säkerhets skull. För jag vill inte ha löss på mina tomater heller. Ingenstans. Det gäller att bara spraya så att man får det på både undersidan och översidan av bladen och in i varje skrymsle. För de här små rackarna, de, speciellt här liksom i toppen där det finns en massa små skrymslen. Där gömmer de sig. De små, jag vet inte vad jag ska kalla dem ens. Jag har inga vackra ord för löss. Det är liksom, jag gillar inte löss. Spraya också på undersidan. Jag ska göra det här ännu mer noggrant efter att jag släpper kameran. Så jag vill verkligen vara noggrann med att de här lössen inte kommer igen. Och jag kommer att upprepa den här behandlingen ännu efter ett par dagar. För att jag vill vara helt säker på inte ha kvar en enda lus. Bladlöss förökar sig jättesnabbt och har du en enda liten rackare kvar så efter en vecka har du 100 eller fler. Så det är ingen höjdare. Kom ihåg att ta ihjäl varenda en. Det låter ju hemskt, men så är det. Jag är glad när de dör. Nu har jag sprayat på alla mina plantor. Som sagt, också på mina fönster så är det ju bara att tvätta fönster. Det är färdigt, behandlade med tvättmedel, diskmedel. Och nu har jag också sprayat alla mina små plantor här. Därför att de kommer ju annars att bära vidare på lössen. Även om jag inte ser dem just nu så kommer det att finnas löss där. Här har jag också lite nya yngre tomater. Nu ser man ju att det är rätt så mulet här ute. Kanske det syns. Det är mulet. Och är det så att du sprayar dina plantor med såpa så då ska du inte ställa dem i solen.
inte heller under en tänd växtlampa. Det här är en växtlampa, men nu har jag inte igång den. Utan låt bladen torka först, därför att annars kan du bränna bladen. Såpan skadar inte själva plantan annars, men solen i kombination med den fuktiga såpan och det där klibbiga där, så det kan bli för mycket för plantorna. Så se till att du ställer dem i skuggan tills de har torkat, eller att det är en mulen dag så här. Då går det bra. Och spraya allt. För annars har du någon liten lus som gömmer sig någonstans och då kommer de igen. Det skulle jag nu säga att förstås, nu är det ju inte väldigt praktiskt att hålla på så här om man har hundratals plantor, men nu när jag har, totalt har jag hundratals, men när vi pratar mina inomhusplantor som inte ännu kan klara sig ute på terrassen eller helt ute, så då kan man ju göra så här, det är inte så många. Men om man är utomhus eller i ett stort växthus eller så, då kan man ju också köpa in alltså biologisk bekämpning. Och nyckelpigan är ju den som älskar att äta bladlöss. Så när man väl får ut sina plantor, då är det ju helt annat. För då kan man få hjälp av nyckelpigan och andra små rovinsekter, också små fåglar och sådär. Så då är det helt annat. Och därför längtar jag efter att få ut alla plantorna så fort som möjligt. Men det är så kallt. Förra natten hade vi minusgrader. Men nu ska det väl vara slut på den saken. Så snart ska vi väl få ut plantorna. Också de här som vill ha det lite varmare. Då ska det bli lättare. Här märkte jag ännu, det här är mitt fikonträd, att det finns sköldlöss. Jag ska visa det där. Det där, Jackie Doodle. Och jag läste någonstans att de kan lägga 3000 ägg om dagen. Så nu då jag har hittat några så kommer jag troligtvis att hitta flera. Men nyckelpigorna äter de här. De är annars jättesvåra att döda eftersom de har, liksom det heter, sköldlöss, så har de sköld. De är liksom trygga där under. Oj, rappa. Men så fort det blir varmt så kan jag lägga ut den här också, så får nyckelpigorna äta upp dem. Haha. Till dess får jag plocka bort varenda en. Nu just är det 8 grader ute. Så snart har vi sagt nu en tid. Hoppeligen inom 2 veckor.